Ja, välkomna hit till Parksalen. I torsdags när Sverigeavdelningen skulle berätta vad som var det största glädjeämnet under förra året så nämnde vi det som hände i Gnesta och Aneby. Och nu ska ni få höra mer om det då. Så vi säger speciellt välkomna till Josefin Lennartsson och Eskrim Rommel som ska berätta om nystarten i Gnesta, Mölnbo och Anebys roll i det hela. Och det här seminariet sänds också i närradio, så vi hälsar alla närradiolyssnarna välkomna också. Men nu lämnar vi över ordet till Josefin och Eskrim. Tack. Ja, vi tänkte att vi skulle börja det här seminariet med att berätta lite om Guds pussel i våra liv och hur vi har hamnat där vi har hamnat. För vägar har inte alltid sett så självklara ut, varken för oss eller för andra människor som har följt våran resa. Och vi tänker att det är viktigt att också få visa hur Gud leder och formar genom både tysta perioder och perioder där Gud talar ännu mer tydligt. Och vi tänker också att det kan vara så att någon av er sitter här med en väldigt tydlig längtan efter någonting. Och då, men inte kanske vet hur den ska komma till användning. Och då kanske det kan få bli till en inspiration att få höra lite om hur våra resor har sett ut. Och vi tänker att det inte alls måste vara så att man ska brinna för det som just jag eller Eskrim brinner för. Men att det finns, vi alla bär på olika längtan efter saker och att det just att få dela hur Gud använder det och att få våga ta steg i den längtans riktning som just du har. Och vi tänkte att vi börjar med att be. Tack för att du är kärlek, för att du vill kärlek till oss, till den här jorden, till alla människor här. Tack för att du också vill vara med och forma oss i våra liv, Herre. Och låt oss vara lyhörda för vad du viskar till oss ibland och vad du vill säga. Saker du för i vår väg där vi behöver vara uppmärksamma, Herre. Gör oss öppna för att följa dig precis i den situation där vi är placerade. I just det vardagssammanhang där du har satt oss, Herre. Var med oss den här stunden och det här seminariet. I Jesu namn. Amen. Yes. Aneby, Gnesta, Stockholm, fram och tillbaks. Vi kommer berätta lite kort om vår personliga resa. Och så får ni, det blir många trådar här. Och vi hoppas de trådarna får inspirera lite. Själv är jag inte uppvuxen i någon frikyrkouppväxt eller kyrkouppväxt överhuvudtaget. Utan uppvuxen i Stockholm, i Skarpnäcksområdet, som är hemmaplan. I en släkt som man skulle kunna både vara agnostisk och ateistisk och alternativandlig. Alltihop, det är min bakgrund. När jag var i 3, 4, 5 års åldern så bodde jag en liten period på grund av min mammas jobb i en liten ort som heter Mölnbo. Långt ute på landet någonstans. Håll det namnet i huvudet. Sen efter det, efter 5 års åldern, så bodde jag uppe i Stockholm då, alltså Skarpnäcksområdet, som är mest välbekant tror jag i de här sammanhangen i alla fall. Jag har varit ute och rest en hel del på olika platser och Gud har format det här Niklas predikade om. Har varit väldigt tydligt hur det har gått till. Allt har inte varit uppåt utan det har varit mycket dalar också i det där formandet. Den där gropen Niklas predikar har varit rätt närvarande på många sätt och vis. Jag skulle vilja säga så här, hade Alliansmissionen inte satsat i Stockholm, i Skarpnäck, så hade jag definitivt, tror jag i alla fall, inte stått här idag. Så Skarpnäckskyrkan blev min hemförsamling när jag kom till tro som 17-åring. Betydde enormt mycket med den husgrupp och så jag hade i Skarpnäckskyrkan. Jag pluggade till lärare sen, som ung vuxen, och i den vävan träffade jag min fru. Vi tröttnade på Stockholm. Och kände att vi ska bli gröna vågare så här. Så vi flyttar ut till Gnesta. En annan ort ni ska hålla reda på. Så vi lämnade Stockholm där någon gång. Och drog till Gnesta.
vart ingen hit. Jag längtade till Skarpnäckskyrkan. Och där fanns en liten kyrka i Gnesta med härliga vänner. Men jag kände så att jag hade blivit insläppt i en Ingmar Bergman-film från 1700-talet. Och kände så här kan inte jag gå med. Så jag satt på envishet och åkte upp till Skarpnäck när jag kunde. Och min fru gick med i den här lilla Gnesta-församlingen. 3 år tror jag det varit i Gnesta. Jag har inte helt, min fru kan datum bättre. Sen kände vi så här, kära Gud, ta oss härifrån. Snälla, snälla, snälla. Låt oss hitta en plats där vi kan bo, där finns kristna människor. Och då är det så här, då vet Gud var man ska bo. Då hamnar man i Täringstorp i Bälaryd i Aneby. Yes, och Allianskyrkan. Och det var för 14 år sedan. Och jag hade också nog sagt så där till Gud, jag vill aldrig till Stockholm. Jag är inte norr om Aneby igen. Man ska aldrig säga aldrig. Bara så ni vet, säg aldrig, aldrig till Gud. För då hamnar man där man inte vill hamna, har jag insett. Så nu för tiden säger jag inget, jag är bara tyst. Okej. 3 år i Aneby blev det. Sen så var jag kontaktad från Älta, som ju är systerkyrka med Skarpnäck då, då. Och de hade behov av en pastor. Och jag helt grön där dök upp, och familjen, vi flyttade upp på vinst och förlust och hamnade i Älta. I mina gamla hemtrakter. En pionjärförsamling som satte enorma avtryck i mitt liv. Det skapades, där formades jag väldigt mycket i Älta Allianskyrka. Det var naturligtvis en stor sak med 3 små barn att flytta dit och allt nytt. Och upp i något miljonprogramshus i en liten lägenhet med bara pensionärer som tyckte vi lät för mycket. Och de funderade nog på att ringa SOS ibland. Så kan det vara. Det var den där gruppen som Pienzo predikade om. Så är det så att min fru, under att vi hade flyttat upp hit, så hade hon fått jobb i Mölnbo. Ni kommer ihåg det här ortsnamnet nu. Hon hade fått jobb i Mölnbo som lärare på skolan. Och jag var också tillfrågad att åka ner dit och ha lite så här samtalsterapier med elever och så, som jag jobbat med då ibland. Och i den vevan så var vi på en fest. Och på den festen så träffade vi en förälder på den här skolan. Och vi började prata om frågan vad jag jobbar med. Och jag säger att jag är pastor. Och då säger han så här, varför är du i Älta? Du ska ju vara i Mölnbo. För vi behöver en pastor, vi har stått utan länge. Och då börjar jag spinna på en historia. Och vi hamnar till slut, för jag har en kort historia kort, i Mölnbo Missionskyrka och Ådalskyrkan i Gnesta. Den där församlingen som jag, just det, hade flytt ifrån en gång. Ja, men vi hamnade väldigt rätt. Trides väldigt bra också. Men när vi kom dit så insåg jag att här måste vi börja arbeta för en ny start. Omgående. Så det var det arbetet vi inledde. Och det tog en 6-årig process, kan man säga. Så till slut, så efter 6 år, så hör Aneby Allianskyrka av sig och frågar om jag skulle vara lite nyfiken på att komma ner till Aneby igen. Och jag svarade nästan nej. För vi hade ju startat, var igång precis i nystartsprocesser här i Gnesta. Men till slut blir det ändå så att vi säger ja till den frågan. Och väldigt glada över det. Och då var det så här, då satt vi med, då skulle jag leverera beskedet till styrelsen i Mölnbo Gnesta. Och då får ni små församlingar. Pastorsfamiljen är förhållandevis viktig i sammanhanget och gör det mesta från laga rör och alltihop. Och så sitter vi där på styrelsebordet. Och så säger jag så här, jag kommer sluta. Och det blir tyst. Men så säger jag det, jag känner jättestarka Gud, så att ni kan vara helt lugna, han har koll på processen, för jag kände det väldigt starkt. Och då säger vår gode vän Thomas, kan jag säga, en jättekär vän, att ja, du kan ju vara lugn som ska flytta till Aneby med en stor församling, men vi då? Ja, men jag sa, ni kan vara helt lugna, Gud har koll. Jag känner jättestarkt. Men sen kom tvivlet. En månad senare så säger vår ordförande i Gnesta och hans för att de också ska flytta. Och då kände jag, ja, det där jag trodde om lugnet, det har kom från mig själv. Det var inget lugn. Det kändes som, vad säger man, spiken i kistan. Att nu får vi lägga ner alltihop. För så pass få var vi att det var så pass viktigt.
spiken i kistan. Ja. Jag är uppvuxen i Järna och jag är missionärsbarn. Mina föräldrar träffades i Etiopien och när de fick barn så ville de åka ut på missionsfältet igen och vi hamnade i Liberia. Och efter 3 år ute så var de redo att flytta hem igen och de hade varit tvungna att sälja sitt hus, vilket har varit en stor sorg för dem. Och började leta efter ett nytt hus att komma till när de kom hem. Och det fanns 2 hus lediga när det var dags för dem att köpa ett hus. Det ena låg utanför Södertälje i Rönninge tror jag och det andra låg i Järna. De ville finnas i Södertälje-trakten för pappa hade jobb på Scania och de var med i Pingstkyrkan i Södertälje. Så då blev det huset i Järna som de köpte. Och där har jag fått växa upp sedan jag var 6 år. Gått i kommunal skola och hängt med scouter och allt möjligt där. Och också varit en av den här kategorin som finns väldigt mycket i den här bygden som är pendlingsmänniskorna. Vi pendlade ifrån Järna in till Södertälje. Och under min tonår så började jag pendla in till Stockholm också. Som tonåring så brottades jag väldigt mycket med kyrkan och med organisationen och formerna. Och väldigt mycket med att vi säger en sak men vi lever någonting helt annat. Och ett helt annat seminarium någon helt annan gång så kan jag berätta om det jag brottades med som tonåring. Men jag mådde inte särskilt bra och hade perioder då jag lämnade kyrkan men inte Gud. Och det var min lösning att hantera den brottningskampen som jag hade. Och någonstans i den vevan så blir jag uppfångad av en rörelse som heter 24-7-bön. Och den blev ganska så stor under några år i Sverige. Där man inredde bönerum och bad dygnet runt i en vecka. Och använde alla möjliga kreativa uttryckssätt och sätt att uttrycka sig på i sin bön. Och där hittade jag hem. Och jag hittade en inspiration och en väg vidare för mig. Både som att vara engagerad i någon form av församling men också att få leva för Gud. Och den rörelsen ledde mig också in i ett pionjärarbete, en församlingsplantering i Stockholm där vi träffades på en trumbutik på Söder i Stockholm och bad till teknomusik kan man kalla det. Och vi åkte runt i både kyrkor och på andra ställen och hade klubb och dansade och bad och höll på. Det var en väldigt formande period för mig där jag också blev bekräftad och sedd som ledare och som pionjär. Och jag blev tränad av de här människorna både i den här församlingsplanteringen men också av nätverk som fanns i Stockholm på den tiden där man pratade mycket om pionjärskap och kreativitet. Sen hade jag sagt att jag skulle aldrig gå på bibelskola, jag skulle aldrig läsa teologi. Men direkt efter gymnasiet så hamnade jag på en bibelskola och den ledde mig till att jag ville läsa ytterligare teologi. Så att jag gick ytterligare en bibelskola och sen sa jag att nej, men jag ska aldrig läsa teologi eller pastorsutbildning. Men under det där andra året så blir jag övertalad och med svansen mellan benen så ansöker jag till Pingströrelsens pastorsutbildning, det som idag heter ALT. Och gick ett år där och brottades jättemycket med formerna. För jag satt och ritade upp framtidens församling med diskokuler i taket och alla möjliga sorters människor som samlades tillsammans. För det var den miljön som jag befann mig i. Det var tuppkammar och det var hårdrockare och alla möjliga som fick vara med och prisa Gud. Och det passade inte riktigt in i den miljön som jag befann mig i. Och då valde jag att tänka att om jag ska fortsätta läsa teologi, då vill jag göra det på ett universitet någonstans. Jag vill inte bli formad i någon speciell fåra. Jag vill lära mig grunderna och jag vill hitta sätt att förklara det här på ett tydligt och bra sätt. Och det ledde mig till Umeå. Och där bodde jag i 4 år och fick en kandidatexamen. Och jag valde att inte gå någon av de tydliga spår som de uppmuntrade oss blivande präster och pastorer att göra. Utan jag följde det jag kände att jag skulle läsa. Och jag sökte Gud inför varje ny termin vad det var för ämnen som jag skulle läsa. Och såg till att jag fick det så att jag kunde få ut en examen såklart. Men att jag ändå plockade in de sakerna som jag kände att jag
ville fördjupa mig i. Sen flyttade jag till Örebro av olika anledningar och hamnade, och när jag läste teologi och människor frågade, ska jag säga också, när människor frågade vad jag ville göra för någonting, så svarade jag att jag vill vara missionär i Sverige, för det har varit min längtan hela tiden. Så när jag kommer till Örebro så är det min ambition, och jag är klar med mina studier och får ganska så snart ett arbete på ett ungdomskulturcafé som kyrkorna drev tillsammans med Hela Människan var det då, men nu är det Stadsmissionen, och sen kommunen var också med. Och där arbetade jag som kreativt ansvarig och fick leka loss helt och hållet på skapande av olika slag. Och vi var också väldigt involverade i festivalen Frizon och så. Så att det var en väldigt härlig och blomstrande tid där Gud också öppnade nya dörrar i vad som är möjligt. Och efter några år där så hamnade jag på lite roliga oväntade omvägar på Erikshjälpen och jobbade under 3 år som butikschef i Lindesberg. Älskade det jobbet och älskar det fortfarande. Några av mina bästa år har varit på second hand. Jag tycker att det är hur roligt som helst. Och både få jobba konkret med prylar och hitta historien i gamla saker och fånga den där känslan som människor har för rostiga plåtburkar och allt möjligt sånt där. Men också det här att faktiskt få möta människor, till och med här i Sverige, möta människor med så stora behov. Vi fick anordna lunchlådor som vi hade, för att vi hade kompisar, personer som gick hos oss, vanliga svenskar som hade blivit sjukskrivna eller hade barn med olika diagnoser och som inte hade råd att ens äta lunch. Och det var min vardag. Och efter några år i second hand så började jag uppleva hur Gud manar mig att närma mig församling. Och jag har aldrig riktigt känt att jag vill jobba i en traditionell församling. Så att det där var en väldigt speciell process. Och jag efter något år i den där processen så dyker upp en tjänst som hette föreståndare för Adolfsbergsgården. Och då sa jag, föreståndare, det vet jag ungefär. Det är ungefär samma sak som att vara butikschef. Så det tror jag att jag kan. Och det är nära en kyrka, så det är närmare kyrka, men det är fortfarande ingen traditionell pastorsroll. Så jag söker den tjänsten. Och i den processen så hamnar församlingen också i en process. Och det slutar med att de vill kalla mig som pastor, men med samma uppdrag, att utveckla ett utåtriktat arbete i en stadsdel i Örebro. Så där hamnade jag och hade lovat minst 5 år och brann för den visionen. 1 år in på den tjänsten så ser jag på Facebook att Jonas Melin skriver att han är på bönevandring i Järna. Och då är jag hemma hos mina föräldrar och hälsar på. Så att jag bjuder hem honom på lunch och får höra talas om Alliansmissionens ambitioner och planer på att engagera sig i det här området. Och där Jonas liksom letar människor som vill vara med i något pionjärarbete i just det här området. Och jag sitter och blir jättestressad. För att jag är så nöjd med den plats som jag var på. Och jag kände mig att jag är där jag ska vara just nu. Men min hemligaste och största dröm var att få komma tillbaka. Flytta tillbaka till det här området och föra evangelium till de här människorna. Det har varit en dröm som jag har. Jag har inte ens bett om den till Gud, för att den har varit så stor för mig. Så att en stress vaknar. Nu spolar vi fram julen 2016, precis samtidigt som ordförandeparet i Gnesta, de som har burit i princip allt administrativt ansvar för både Mölnbo och Gnesta, de meddelar att de också har fått klartecken att de får flytta därifrån. Någonting som de hade bett om i flera år. Julen 2016 så är jag sjukskriven för utmattning. Och brottas jättemycket med min plats. Jag är i en riktigt djup, mörk grop. Och upplever de veckorna, de dagarna där, hur Gud börjar mana mig att ta ett steg
bort ifrån mitt sammanhang. Bort ifrån Örebro där jag hade bott i 10 år. Lämna alla vänner och alla de sammanhang som jag har investerat i. Och framförallt också bort ifrån den församling som jag älskade och som jag brann för. Och den visionen som jag hade överlåtit mig till. Men det var så tydligt hur Gud manade mig att ta ett steg. Och när jag såg framför mig en bild där jag har tagit ett steg framåt. Men det är helt svart framför mig. Jag har ingen aning om vad det är jag ska ställa ner min fot. Några veckor efter nyår så träffar jag en pastor i ett annat sammanhang. Och jag berättar för henne om den process som jag precis står i. Och hon tittar lite pillemariskt på mig och säger: jag tror att jag har en plats för dig. Och sen lämnar vi det där mötet. Och jag tar och flyttar och packar min bil med grejer och tar en paus ifrån det. Och jag tänker att jag kan i alla fall ta ett steg i den här riktningen genom att bara pausa. Jag var sjukskriven så jag hade ju möjlighet att flytta på mig. Och flytta till en kompis i Stockholm. Och dagen efter att jag har landat i Kungsängen hos min vän så ringer telefonen. Och det är Jonas Melin som ringer. Och säger: du, jag har hört ditt namn i ett väldigt spännande sammanhang. Det blev en start på processen till att komma tillbaka till den här bygden. Ja, och i slutet av april, det har gått ungefär 1,5 månad sedan vi hade inlett samtal tillsammans. Och vi hade bestämt, i och med att jag var utmattad så var, eller sjukskriven, så ville man försäkra sig om att allting skulle gå rätt till och att vi inte skulle förhasta någonting, och man ville liksom få det bekräftat från många olika håll. Så vi var uppe i Stockholm hos regionansvariga för Ekumeniakyrkan och berättade om situationen och hur vi hade mötts och hur vi upplevde Guds ledning och sådär. Och när vi åker därifrån så Jag kände mig trygg hela tiden. Men då kände sig också både Eskrim och ordförandeparet och styrelsen som hade varit med sig trygga med att vi går vidare nu med Josefin. Det här känns bra. Och när Bosse då, ordföranden, kommer hem till Gnesta och landar, så ringer telefonen. Och då är det ett par som heter Magnus och Fia. Magnus är uppvuxen i Gnesta och i Mölnbo och har även kopplingar till Järna. Men de har varit på olika håll och är just nu engagerade i en församling i Kungsör där Magnus är ordförande. De har suttit på sin kammare hemma och Magnus har vetat om, han jobbar med statistik inom pingströrelsen. Han vet om den vikande statistiken för Gnesta och har blivit engagerad för det. Och sitter en fredagkväll och lite på skoj säger till sin fru: vad ska vi göra nu när våra barn flyttar hemifrån om ett år? Ska vi bara fortsätta att sitta här och leva ett glatt medelåldersliv nu? Eller vad ska vi hitta på? Och så säger han på skoj: vi kanske ska flytta till Gnesta och vara med i en pionjärsatsning där. Och det tar någon timma av samtal den kvällen tills de har landat i att det är precis det vi ska göra. Vi ska flytta till Gnesta. Och sen håller de det för sig själva i åtminstone 1 eller kanske 2 månader. Och så ringer de samma dag som Bosse kommer hem efter mötet med regionansvariga på Ekumeniakyrkan. Och så berättar de om det här. Och det blev liksom, det blev en spik i kistan det också, fast på ett annat sätt. Eller sista pusselbiten snarare. Det blev så tydligt hur Gud faktiskt är med och leder och sätter ett pussel. Och där Gud haft koll precis hela tiden. Vi hade inte koll. Jag hade ingen aning när jag tog mitt steg. Ni hade ingen aning. Och när Bosse och Barbro skulle flytta så kändes det som att det var helt och hållet mörkt. Men Gud hade koll. Yes, vi backar tillbaks några år. Jag sa det att när jag kom till Gnesta Mölnbo så upplevde vi var tvungna att gå in i en nystart. Börja arbeta för det på en gång. Här var två församlingar, en i Mölnbo och en i Gnesta. Plus några år dessförinnan hade funnits i Stjärnhov och Björnlunda missionskapell. Väckelsen hade gått igenom på 1800-talet precis som i Småland. Församlingen var naturligtvis större längre tillbaks. Men så har man sett bit för bit så har de minskat och minskat. Och minskat
man har slagit ihop och tänkt att då blir det väl en raket, bara vi slår ihop dem. Jag tror inte alls på att slå ihop nödvändigtvis, det kan man väl signat ibland. Men här såg man bara hur det istället minskade och minskade. Man fortsatte, man testade lite nya saker, men man höll sig ungefär på samma sätt att vara församling. Rätt traditionellt så jobbade man på. Och när jag kom så såg jag att vi behöver jobba för nystart, men man får ta det lugnt. Det är ju en liksom etablerad församling. Så jag fortsatte också att arbeta på ett rätt traditionellt sätt. Men vi började åka och göra besök i pionjärkyrkor och började ta in nya tankar så att säga. Vi arbetade mycket med Alfa, vilket var jättevälsignat. Människor kom också till tro i en väldigt speciell miljö. Den alternativa andliga miljön som är här. Många sökare överallt. Vi arbetade på många andra sätt också. Och det var gott. Men det vi kunde se var att steget för människor att gå in och bli bärare av en församlingsgemenskap, det fanns inte. Man fanns med som gemenskap men inte som bärare. Vilket gjorde att den lilla gruppen, jag brukar säga Gnesta, har mer eller mindre begravt. För åldern var så hög. Så jag fick ha väldigt, väldigt många begravningar. Och till slut var det inte många kvar. Och idag är det ju i princip inga kvar. Några stycken har vi, trotjänare. Någon som håller sig vid liv i 93 års åldern bara för att se vad kommer nu. Jag vill se. Det är jättehäftigt att få med och se sånt. Vi kan väl säga att det vi gjorde mötte inte människors längtan på djupet. För då hade de blivit bärare av det här. Så man kan nog säga att vi har arbetat igenom som traditionell församling mycket av sådana här saker man oftast tar till. Metoder, tekniker, alfakurser, TC-gudstjänster, massor med olika saker. Vi har prövat allt det. Och jag tror inte det finns så mycket mer man skulle kunna säga att testa det här. Så vi kände att ja, men dagen var kommen. Det måste ske något radikalt nytt. Helt och hållet. Och där är vi. Augusti 2016 så var det ju att Arneby hörde av sig till mig. Och då fanns inte Josefin på kartan. Vi stod där och snart kom Bosse och Barbro och sa att de skulle flytta. Och redan när jag träffade Arneby andra gången för lite samtal så sa jag att jag vill ge er en utmaning. Så jag. Tiden är inte redo att lämna Gnesta. Det är helt feltajmat det här. Det går inte. Utmaningen är att ni ger mig 20% kvar i Gnesta Mölnbo för att stötta den fortsatta nystartsprocessen. Jag tänkte de kommer säga nej, tänkte jag. För det är för radikalt en sån tanke. Han har sin pastor uppe i Stockholm. Det går ju inte. En pastor ska vara på plats. Så tänkte jag, då säger de väl nej och så behöver inte jag tänka mer på det. Men de rackarna säger naturligtvis ja. För Arneby har ju en tradition av att satsa på att stötta pionjärarbete och mission och så vidare. Så de säger ja. Och på årsmötet någon gång i februari, vad blir det nu då? 2017 måste det bli. Då formellt fattas beslutet. Ja, men vi ska låta Eskim vara på plats i Gnesta Mölnbo 20%. Och saken med den, de vill ju veta liksom, vad händer och sådär. Och jag säger, jag kan inte ge någonting. Jag vet ingenting. Jag ska bara vara 20% så här lite, ni vet, sitta och dricka kaffe och det gott. Så ni får vila i det. Jag kan inte ge några besked alls, jag vet ingenting. Men de vågade gå i tro, fatta beslutet. Sen, när de väl hade fattat beslutet på årsmötet, då plötsligt började rassla igång massor med saker. Alltså, Niklas predikade ju att Gud verkar köra ända fram till liksom sista klämmen och sen händer något. Dessvärre ska det vara så. Sen kunde jag berätta att vi har en pionjärpastor på ingång som heter Josefin Lennartsson. Så det hände därefter. Vad vi kan säga, vad det här har inneburit, för Aneby-modellen pratas det om i Alliansmissionen idag. Och det betyder helt enkelt att Aneby har tagit sin pastor på 100% och plockat 20% alltså av min tjänst för att lägga den för att stötta pionjärarbetet och Josefin och teamet där uppe i Mölnbo. Det betyder att jag är på besök där uppe. Inte kanske som det stod någonstans varje vecka jämt. Men när det behövs.
Vi har mycket kontakt. Vi ses i Småland också, ibland på Mullsjö. Vi ses olika ställen där det behövs. Josefina är i Aneby regel också, regelbundet, för att lära känna församlingen i Aneby. Så vad vi vill, det är att bygga ihop Aneby och Gnesta Mölnbo tajt med relationer. För vi tror och är helt övertygade om att det finns win-win-effekter åt båda håll. Det skulle vara stentufft, och det vet jag som jobbat i området, att stå själv i det här alternativbältet som pastor. Det är tufft. Man behöver ha bönemänniskor med sig. Man behöver stabila och stora bakom sig. Och det är vad Aneby ger Josefin och teamet. Liksom supporters. De sitter här, supporterna, idag. Lite här och var utspridda. De finns med. Och det är superviktigt. Och vi kommer fortsätta att jobba på det här. Att Josefin i Aneby predikar, möter församlingen. Församlingen i Aneby åker upp till Gnesta också och lär känna. Och ibland kanske rycker in med något praktiskt. För ska vi lyckas? Det är en liten, liten team där uppe. Med fantastiska byggnader och så vidare. Men hur ska man orka sköta om allt det här själv? Så det finns mycket sånt. Josefin och jag, vi hörs ju regelbundet på telefon också. Det är stöd vi har. Några gånger i veckan hörs vi. Så att på det sättet ser det ut. Så vi har byggt ihop det här på det sättet. Och sen är det ju det att på det här sättet får Aneby också ta del av alla de funderingar och frågeställningar som vi måste ställa oss på allvar i Gnesta och Mölnbo. För annars läggs församlingarna ner. Och det här väcker ju någonting. Det blir ett ömsesidigt win-win med spännande tankar som kommer påverka Aneby, och det kommer påverka Mölnbo och Gnesta. Det handlar om att bygga kyrka på nytt sätt. Mm. Ja, vi kan också säga det. Att ett annat sätt som vi har jobbat under det här året. Nu har ju vi haft samarbete under ett år med 20%. Och då har vi också valt att lägga tid i det som kallas för Paulusprogrammet. Där var den. Ja, nu tog jag den. Ta såna här, en fantastisk kurs. Mullsjö folkskola, man är där 2 gånger per termin och får drillas i att tänka församling på nytt sätt. Framförallt bara att få upp ögonen för det sammanhang som man kanske redan är i. Det behöver inte alls vara så att man ska flytta till någon annan plats eller starta en ny församling. Utan det kanske bara är så att ni brottas med att, ja, men vad gör vi om 5 eller 10 år, för att våra statistik går bara åt ett håll. Det är en jättebra kurs som öppnar upp ögonen, och man får samtala och bearbeta om väldigt viktiga frågor för kyrkans framtid. Så där har vi valt att, så det är egentligen varit det mest regelbundna där vi har träffats. Vi har varit där tillsammans med flera andra och fått mycket input. Och när vi tittar tillbaka nu på det här året så kan vi se att den nystartsprocess som jag har lett församlingen i, som jag egentligen bara har avslutat, för den har ju pågått i många, många år. Den har ju fått gå helt i led med den här kursen också. Så att i sista kursdagarna när vi pratar om organisation och struktur, då är vi inne på vår sista visionsdag där vi börjar på att titta lite på vår organisation och struktur och hur vi kan jobba framåt även utifrån det. Så det har liksom gått hand i hand hela tiden och varit ett stöd och en bekräftelse i de processen som vi har varit i. Ja. Och en av grejerna som vi fick göra på Paulusprogrammet, det var att vi skulle göra fältstudier. Och nummer 2 i fältstudiet ska man göra en intervju med någon i det här området som man har gjort fältstudien på. Och då tänkte jag att jag gör en enkät och delar på Facebook. För att i Järna, i Mölnbo och Gnesta så finns det en väldigt aktiv Facebookgrupp. De kallas Järna tillsammans, Mölnbo tillsammans, Gnesta tillsammans. Och det är samma människor, eller ganska många är det människor som är med på i samma grupper. Och man märker att här är det liksom, det är en gemenskap, det är liksom ett medborgarinitiativ och det finns ett engagemang här. Och här kommer allt ifrån liksom reklam om Reiki Healing och seanser ut i skogen till att en bortsprungen katt behöver hittas upp. Det är allt möjligt som hamnar i de där grupperna. Där delade jag ut en länk till en enkät, och inom 5 timmar så hade jag 80 svar.
Och när jag tittar på svaren och representationen så är den ganska så precis i hur orterna i liksom storleksordning, så har jag fått en väldigt bra spridning på svaren ifrån de här olika orterna. Och väldigt spännande svar som jag har fått. När vi frågar om man tror på en högre makt, så säger man att 50-50 tror att det finns en form av högre makt. När jag frågar om man tror på en andlig verklighet, så säger 70% ja eller kanske. Det är en ganska så hög procentsats. Sen var det inte lika många som hade gjort andliga erfarenheter, men man trodde åtminstone på att den fanns där på något sätt. Men det var också ganska jobbigt att gå igenom de här svaren, för att det blev väldigt tydligt vad kyrkans roll är för väldigt många. Dels var det att de allra flesta, när de tänker kyrkan, så tänker de automatiskt på Svenska kyrkan. Och det tänker jag att det är ju inte alls frikyrkan. Det är ju någonting annorlunda. Men här var inte bilden... liksom, ja, i alla fall det här området så verkar vi inte ha liksom skilt ut oss så pass att de ens kunde säga någonting om det. Men det man är tydlig med är att man ser kyrkan som ett serviceorgan som finns till för livets olika situationer. När det kommer till dop och det kommer till bröllop och begravningar och andra sådana familjesituationer där man vill samla människor, då är kyrkan jättebra och det vill man jättegärna ta del av. Men man vill helst inte ge några pengar till det. Om man tycker att kyrkan ska jobba för det diakonala arbetet och hjälpa människor i nöd, men man vill inte ge pengar till det. För man brottas också med att man tycker att kyrkan använder sina pengar på fel sätt. Det var någonting mer. Jo, och också en sån här sak som var väldigt tydlig. Det var både man lyfte upp både körverksamheten och gratis barnverksamhet. Man tyckte att det var jättebra. Men det fanns ingenting som sa att man ville engagera sig i det. Utan när jag frågade, kan du tänka dig att bli mer engagerad eller komma lite oftare till kyrkan, så var majoriteten sa nej, eller jag går redan tillräckligt ofta utifrån mitt perspektiv. Det är på julen och vid speciella tillfällen när jag känner att jag har tid. Man ville också att kyrkan skulle vara en plats med en öppen dörr där jag kan få komma och ta del av heligheten i det här fina rummet när jag vill och behöver det. Att den bara ska finnas där tillgängligt. Och det visar ju på det blir en väldigt brottningskamp. För hur ska vi någonsin kunna upprätthålla den typen av service till samhällsmedborgarna? Det finns inte en chans, och vi som frikyrka ännu mindre chans. Vi har inte de resurserna överhuvudtaget. Och en av de sakerna som blev väldigt tydlig när vi frågade vad kyrkan står för, då sa man det att det är kärlek och kärleksbudskapet med Jesus och Gud. Det var man väldigt tydlig med. Men det var också så att man inte upplevde att kyrkan kommunicerade det kärleksbudskapet. Och Eskrim ska berätta lite mer här. Men han gjorde en djupintervju, och där kommer också fram väldigt tydligt hur man upplever att kyrkobyggnaden har tappat det som den ska göra. Och att kyrkobyggnaden, det här är nästan citerat rakt av, att kyrkobyggnaden måste utstråla andlighet, och själva utformandet av kyrkans verksamhet och identitet behöver spegla innebörden av att vara kyrka. Alltså här sitter människor utanför kyrkan som är helt inne i andlighet och intresserade och längtar efter saker. Och de säger till oss att vad det ni säger att ni är. Och det är väldigt allvarligt, och det är smärtsamt också att inse att men vi gör ju inte det idag. Och när jag tittar på vår verksamhet så har vi ju en del kvar att jobba med. Yes. Jag valde ju då att göra tre djupintervjuer med tre personer mitt i den alternativa andligheten som jag på olika sätt kommit i kontakt med som kyrka, som kristen. En av de här personerna sa en sak som har berört mig jättedjupt. Lyssna på den. Jag tror det är ett profetiskt budskap ur den alternativa miljön mitt in i vårt eget sammanhang. Han sa så här, men hälsning till kyrkan idag. Vad ni än gör, håll era hjärtan andligt varma.
När jag ställde frågan till de här tre personerna så att jag vill intervjua er om kristen tro och Bibeln och Jesus och allt är möjligt, så såg alla tre det som en förmån att få sitta ner och göra det. De sa, vilken förmån att få sitta ner och samtala om det här. Det vill vi fortsätta med. Så tänk på det. Här finns verkligen människor som söker, som är intresserade. En person mitt i den här alternativa miljön säger så här. Lyssna noga på vad som händer. Vi har ju mycket om muslimer och vittnesbörder runt om från världen. Men det här kommer från sökare i Sverige rakt av. Och då har jag frågat så här. Tror det finns en andlig verklighet, hur beskriver den? Har du andliga erfarenheter? Och så skrev jag, jo, jag tror på en andlig verklighet, det har jag alltid gjort. Då jag inte uppvuxen med självklarheten att det finns en andlig verklighet, förundras jag ibland över att den alltid varit given mig. Som liten var naturen besjälad med andlighet för mig och jag skrev dikter till träd och växter. Men jag var också rädd. Rädd för ögon som såg mig som jag inte kunde se. Hade inte mycket tillit. Så blev jag som tonåring och vuxen en aktiv sökare och har bultat på den andliga dörren av tillvaron och ropat på att få veta, bett om upplevelser och bevis. Jag har alltid vetat och känt att det finns en högre mening med våra liv. Och så kommer frågan en gång till här, har jag egna erfarenheter av andlig verklighet? Ja, det här är jättespännande. Ja, svarar den här personen. Under en period av mitt liv med särskilt intensivt sökande, kris och terapi så kände jag att jag verkligen var på botten. Jag tänker på Niklas, vad han har predikat om när jag läser det här. Började ifrågasätta meningen med livet och visste inte om jag skulle orka vidare. Smärtan var så stor. Jag bodde ensam i en liten lägenhet och när jag låg och vilade hade jag efter att ha bett till Gud intensivt en uppenbarelse av att en stor hand gick igenom mig. Och när den gick igenom mig så tog den med sig lager på lager av mörker. När den väl passerat satte jag mig upp och visste att Jesus lever nu. Inte bara för 2000 år sedan. Jag kände mig, som personen skriver, frälst och upplevde mig född på nytt. Jag blev nog lite påfrestande för min omgivning för jag var tvungen att vittna om att Jesus lever nu. Den här upplevelsen är en stor brytpunkt i mitt liv och jag refererar det mesta till före och efter. Det här sker mitt i den andliga verkligheten, inte i någon kyrklig kontext. Möjligtvis en liten koppling till några kristna. Men mitt i det verkar Jesus. Vi hör sånt om muslimer, men vi hör det här i Sverige också. Yes. Josefin. Ja, och vi ska visa. Vi tänkte faktiskt att ni får bli de första som får se den klara visionen som vi har tagit beslut om. Så ni som sitter här, ni kan få komma och hitta. Det finns nog stolar att sitta på här borta, så kan ni vara med och se. Och då är det så att då har vi arbetat väldigt mycket med vårat varför, och vi har jobbat väldigt mycket med att kunna formulera en vision som ska prägla och forma ett lärjungaskap och som ska prägla vardagsliv snarare än verksamhet. Och vi har gjort en vision som ska vara applicerbar i min vardag, i mitt privatliv, och där jag som privatperson i församlingen ska kunna, man ska kunna känna igen visionen i mitt sätt att leva. Det är tanken. Så det är det ni kommer få se. Och vi tänkte att vi gör det här dramatiskt. Ni får lite musik samtidigt också. Och vi vill bara säga det att det är ju lunch här om en minut. Men vi finns utanför och under området. Om någon vill ställa frågor så tänker jag att vi tar det på annan plats helt enkelt. Vi kan gå ut där kanske. Ja, precis. Ja. Så vi tycker jättekul att prata om det här. Men kolla. Nu har det kommit upp en sån här. Jag vet inte om vi får, om det kommer någon musik. Annars så skiter vi den. Det är liksom en stopp. Teknik. Ja, för det är inte den. Utan, om vi, tycker så,
vi struntar i den. Vi struntar musiken. Vi tittar på bilderna. Vi kollar här istället. Yes. Och då ska vi också... Nu ska vi se. Nu blev det ju fel skärm. Oj, oj, oj. Jo, men det ska vara fel växla skärm där. Nu. Vi kallar oss då för en tro på landet. Och en tro på landet är en kärleksrevolution. Vi bär hopp, väljer fred och växer i tillit. Det är våran vision. Det är det vi vill ska, att vi ska vara kända för. Att vi är folket som älskar människor. Som bär på hopp. Som väljer fred i alla möjliga situationer som vi ställs inför. Och som vill växa i tillit till Gud. Till oss själva, våra kroppar och till våra medmänniskor på olika sätt. Jag övade på det på vägen hit och tog upp en lyftare. Och det kan vi prata om en annan gång. Det var väldigt spännande. Ja. Sen har vi en berättelse. Det här är de fokusområden som vi vill ska prägla våran gemenskap. Vi är en gemenskap som sprider kärlek. Och älskar Gud av hela vårt hjärta, med hela vår själ och med hela vårt förstånd. Därför att vi är älskade av Gud först. Det gör att vi varje dag växer i insikt om vad Guds kärlek innebär i våra liv. Och väljer att älska alla människor inspirerade av Jesus. Vi är skapade till Guds avbild, den största kreatören, och växer i kreativitet och skapar glädje. Vi är på väg genom livet tillsammans och lär oss av Jesus om livet och att leva som han. I glädje och tacksamhet över att tillhöra Gud uttrycker vi oss i sång, dans och skapande. Vi utforskar Guds godhetsdjup och söker de andliga frukterna och den heliga andens rörelse. Vi delar vardagsgemenskap. Vi fördjupar relationen till den levande guden och lever nära varandra i bön. Vi lever hela vårt liv inspirerat av Jesus så att det ärar Gud. Vi läser i Bibeln för att lyssna till Kristus. Vi växer i ansvarstagande för vår närmiljö och den jord vi bor på. Och tillsammans lever vi skapelsevänligt. Vi vill helt enkelt upptäcka vad det innebär att vara barn till Gud. Tillsammans är vi kyrka på nytt sätt. Tack för att vi fick komma och dela det här med er.